Lektion 1. Att observera förändringar. Det är intressant att tänka på beteendet hos människor som har levt under hela denna period. Absolut. Förändringarna har verkat så betydande genom åren. Vilken typ av förändringar tror du har påverkat människors beteende mest? Jag tror att tekniska framsteg har spelat en stor roll i att forma hur vi interagerar. Det är en bra poäng. Sociala medier har förändrat vår kommunikationsstil. Rätt. Människor är mer uppkopplade, men ibland känns det mindre personligt. Exakt. Det är ett tveeggat svärd. Hur tror du att detta påverkar relationer? Jag tror att det kan skapa missförstånd, men också skapa nya kopplingar. Ja, allt handlar om att hitta en balans mellan online och ansikte mot ansikte. Lektion 2. Packning för äventyr. Glöm inte att packa vandringskängor, solskyddsmedel, insektsmedel och ett förstahjälpen-kit. Absolut. De är nödvändiga för en säker och trevlig vandring. Vad mer tror du att vi kan behöva för vår resa? Kanske lite mellanmål och mycket vatten för att hålla sig hydrerad. Bra idé. Energibarer är alltid ett bra alternativ. Ja, och vi borde också ta med en karta eller ladda ner några vandringsappar. Det är smart. Det är lätt att gå vilse utan en ordentlig guide. Definitivt. Jag kan inte vänta med att utforska stigarna och njuta av naturen. Jag också. Det kommer att bli ett äventyr att minnas. Lektion 3. Laga mat tillsammans. Det är en bra plan. Jag börjar med att fräsa lök och vitlök. Låter perfekt. Dessa smaker kommer verkligen att förhöja rätten. Efter det kan jag lägga i tomaterna och låta dem puttra. Stor. Ska vi krydda den medan den kokar? Ja, om du lägger till några örter blir den ännu mer smakrik. Vilka örter tycker du att vi ska använda? Basilika och oregano skulle fungera bra tillsammans. Jag älskar dem. Det kommer att få måltiden att dofta fantastiskt också. Jag kan inte vänta med att smaka när allt är klart. Lektion 4. Resplaner. Hur länge stannar du? Bara en vecka, sen hem igen. Det låter trevligt. En vecka är en bra tid att koppla av. Exakt. Jag vill utforska så mycket jag kan under den tiden. Har du en specifik resplan planerad? Jag har några platser i åtanke, men jag är också öppen för förslag. Det är det bästa sättet att resa. Att utforska spontant kan leda till stora äventyr. Absolut. Jag älskar att upptäcka gömda pärlor längs vägen. Det kommer definitivt att bli en spännande resa. Lektion 5. Håll dig motiverad. Hur håller du dig motiverad att gå till gymmet varje dag? Jag hittar en träningskompis och vi håller varandra ansvariga. Det är en smart strategi. Att ha stöd gör stor skillnad.
Definitivt. Det är roligare att träna tillsammans. Har du ett fast schema för dina träningspass? Ja, vi brukar träffas på morgonen för att börja dagen rätt. Det är ett bra sätt att hålla sig pigg. Vilken typ av träning gör du? Vi blandar ihop det med konditionsträning och styrketräning för att hålla saker intressanta. Låter som en gedigen plan. Jag kanske behöver gå med er båda någon gång. Lektion 6. Rumstillgänglighet. Ja, vi har ett rum för dig. Fantastisk. Vi ser fram emot vår vistelse. Vilka bekvämligheter erbjuder du? Vi har en pool, ett gym och gratis frukost ingår. Det låter underbart. Är poolen öppen året runt? Ja, det är det. Den är uppvärmd, så att du kan njuta av den även på vintern. Perfekt. Jag älskar att simma. Hur är det med gymmet? Gymmet är välutrustat med alla de senaste maskinerna. Det är jättebra. Jag kommer definitivt att vilja hänga med i mina träningspass. Absolut. Du kan också utforska närliggande vandringsleder. Lektion 7. Anastasia och den ryska revolutionen. Berättelsen om Anastasia och den ryska revolutionen är så fascinerande. Ja, 1900-talet medförde många förändringar i Ryssland. Det gjorde det. Anastasias berättelse är en blandning av mystik och tragedi. Exakt. Vilka tror du var de största effekterna av revolutionen? Monarkins fall var en enorm förändring i maktdynamiken. Rätt. Det förändrade livet för många människor, inklusive kungafamiljen. Jag undrar hur Anastasias liv skulle ha varit annorlunda utan revolutionen. Det är spännande att tänka på. Hon föddes till ett sådant privilegium. Ja, och sedan förändrades allt så dramatiskt. Lektion 8. Resa till Bali. Jag var nyligen på en resa till Bali förra månaden. Det låter fantastiskt. Bali har så intressanta platser att utforska. Det gör det verkligen. Stränderna och templen var helt fantastiska. Besökte du några specifika tempel? Ja, jag besökte Uluwatu-templet. Utsikten därifrån var hisnande. Jag har hört att solnedgången är spektakulär. Det är de verkligen. Himlens färger var otroliga. Vad tyckte du mer om med Bali? Det lokala köket var utsökt. Jag provade så många nya rätter. Lektion 9. Spela piano. Spelar du piano? Ja, det gör jag. Det är en av mina favorithobbyer. Fantastisk. Uppträder du i några band eller solo? Jag spelar mest solo, men jag har gått med i några små ensembler. Det låter kul. Vilken typ av musik tycker du om att spela? Jag älskar klassisk musik, men jag tycker också om jazz. Jazz på piano måste vara riktigt uttrycksfull.
Det är det. Improvisationen ger musiken så mycket karaktär. Jag skulle älska att höra dig spela någon gång. Lektion 10. En personlig berättelse. Det är en berättelse som jag inte läst i en bok eller lärt mig i ett klassrum. Verkligen. Vad menar du? Jag såg det och upplevde det, precis som många av er. Det låter spännande. Vad handlade upplevelsen om? Det handlade om att övervinna utmaningar och upptäcka motståndskraft. Den typen av berättelser är ofta de mest påverkande. Exakt. De lär oss läxor som vi inte kan lära oss av att bara studera. Jag håller helt med. Verkliga upplevelser formar vilka vi är. Ja, och de inspirerar ofta andra också. Lektion 11. Fotopassion. En kamera kan fortfarande ta vackra bilder, även med en enkel installation. Det är så sant. Allt handlar om perspektivet och ögonblicket. Exakt. Vad gillar du mest att fotografera? Jag älskar att fånga naturen och uppriktiga ögonblick av människor. Det är fantastiska ämnen. De berättar så rika historier. Ja. Varje foto kan framkalla olika känslor. Har du en favoritbild du har tagit nyligen? Det gör jag. Det är en bild av en solnedgång över bergen. Det låter fantastiskt. Jag skulle gärna se den någon gång. Lektion 12. Boka biljetter. Låt oss planera för 2 visningar. En på morgonen och en på sen eftermiddag. Det låter fantastiskt. Då ska vi boka biljetter till eftermiddagen. Bra idé. Det ger oss tid att utforska innan showen. Exakt. Vi kan äta lunch i närheten också. Har du en specifik restaurang i åtanke? Jag har hört bra saker om det där italienska stället runt hörnet. Perfekt. Jag älskar italiensk mat. Vilken är din favoriträtt? Jag kan inte motstå en god lasagne. Hur är det med dig? Jag är ett fan av spaghetti carbonara. Det är så rikt och gott. Lektion 13. Kloka beslut. Låt oss ta det då. Bättre att vara säker, eller hur? Jag tycker att det är ett klokt beslut. Exakt. Det är alltid bra att förbereda sig för det oväntade. Vad tycker du att vi ska prioritera på vår resa? Jag tycker att vi bör fokusera på att packa det väsentliga först. Håller med. På så sätt glömmer vi inget viktigt. Ska vi också göra en checklista för att hålla koll? Ja. Det skulle definitivt hjälpa oss att hålla ordning. Låt oss gå då. Det ska bli kul att förbereda tillsammans. Lektion 14. Nya Zeelands gårdar. Visste du att Nya Zeelands gårdar också är kända för sin utsökta frukt? Ja. Jag har hört att deras kiwi och äpplen är exceptionella. Exakt.
Klimatet där är perfekt för att odla en mängd olika frukter. Jag skulle älska att besöka de gårdarna någon gång. Det skulle vara fantastiskt att se fruktodlingarna personligen. Och att smaka färsk frukt direkt från trädet låter härligt. Definitivt. Har du någon favoritfrukt från Nya Zeeland? Jag tror att jag skulle älska deras körsbär. Jag har hört att de är söta och saftiga. Det är de verkligen. Låt oss planera en resa dit någon dag. Lektion 15. Presidentens ambitioner. Du vet, det är fascinerande hur en figur kan vara så välkänd utanför Texas. Absolut. Det får dig att undra varför så många ville att han skulle kandidera till presidentvalet år 2000. Rätt. Det verkar som att även människor från andra stater såg något speciellt i honom. Kanske var det hans karisma eller hans politik som gav genklang hos allmänheten. Exakt. Det är intressant hur en personlighet kan överskrida regionala gränser. Tror du att hans bakgrund spelade en roll i det överklagandet? Definitivt. Hans erfarenheter formade hans vision och gjorde honom relaterad till många. Och är det inte spännande hur mediebevakning kan förstärka sådana siffror? Säkert. Media kan skapa ett narrativ som påverkar allmänhetens uppfattning avsevärt. Lektion 16. Gröna initiativ. Jag tror att stöd till organisationer som planterar träd verkligen kan göra skillnad. Det är en bra poäng. Träd spelar en så avgörande roll i vår miljö. Det gör det. De är inte bara syre, utan de hjälper också till att bekämpa klimatförändringarna. Exakt. Dessutom skapar de livsmiljöer för otaliga arter. Och låt oss inte glömma hur de förbättrar skönheten i våra samhällen. Absolut. Det är som att ge tillbaka till naturen samtidigt som vi förbättrar vår omgivning. Tror du att folk blir mer medvetna om denna fråga? Jag hoppas det. Medvetenhet är det första steget mot att göra en positiv förändring. Det är inspirerande att se individer och grupper vidta åtgärder för en grönare framtid. Lektion 17. Projektledning. Vi behöver verkligen följa upp allt. Det är avgörande för projektets framgång. Ja, jag håller helt med. Utmärkt kommunikation är nyckeln till att undvika missförstånd. Och vi har inte råd med några förseningar. Varje steg räknas för att nå vår deadline. Exakt. Det är viktigt att hålla sig på rätt spår, speciellt med så många rörliga delar. Har du kollat in med teamet om deras framsteg? Inte än, men jag planerar att göra det senare idag för att säkerställa att alla är anpassade. Det låter bra. Det är viktigt att vi håller alla informerade och motiverade. Absolut. Teammoralen kan verkligen påverka produktiviteten. Låt oss se till att vi bibehåller det momentumet när vi går framåt. Lektion 18. Social etikett. Det är intressant hur artig verkligen kan förändra social dynamik. Det är sant. En artig person undviker ofta att irritera andra, särskilt i offentliga utrymmen.
Exakt. Små saker, som att inte spela musik för högt, räcker långt. Ja. Det visar omtanke för omgivningen. Och att vara medveten om sin omgivning är en del av att vara respektfull. Absolut. Allt handlar om att skapa en trevlig miljö för alla. Tror du att folk blir mindre medvetna om social etikett nu för tiden? Ibland känns det så, men jag tror att många ändå värdesätter artighet. Det är en bra poäng. Vänlighet kan verkligen göra skillnad i interaktioner. Lektion 19. Hemkomst. Hon är alltid glad över att komma hem till Wales, där hennes vänner finns. Det låter härligt. Det är något speciellt med att återvända till bekanta platser. Absolut. Det är tröstande att vara omgiven av vänner och familj. Och är det inte bra att återknyta kontakten med nära och kära efter att ha varit borta? Ja. Dessa ögonblick skapar bestående minnen och stärker banden. Dessutom är det trevligt att dela historier och erfarenheter från din tid borta. Exakt. Det är som att komma ikapp varandras liv. Och att vara i en stödjande miljö kan vara så uppfriskande. Definitivt. Det är viktigt att ha en plats där man känner sig hemma. Lektion 20. Gästfrihet. Vi vill att varje gäst ska ha en bekväm vistelse hos oss. Det är en så avgörande aspekt av gästfrihet. Komfort är nyckeln. Absolut. Det gör en enorm skillnad i den totala upplevelsen. Dessutom uppmuntrar en välkomnande atmosfär gästerna att återvända. Exakt. Allt handlar om att skapa en minnesvärd upplevelse. Tror du att små gester kan öka komforten? Definitivt. Små saker som fräscha handdukar eller ett varmt välkomnande räcker långt. Ja. Det är dessa genomtänkta detaljer som gästerna uppskattar mest. Och att se till att alla känner sig värdefulla är viktigt i besöksnäringen. Lektion 21. Reserekommendationer. Det finns så många attraktioner. Det är överväldigande. Jag vet. Finns det några rekommenderade boenden i detta område? Ja, definitivt. Jag har hört bra saker om några lokala hotell. Det är bra att veta. Bekvämt boende kan förbättra reseupplevelsen. Exakt. Det är trevligt att ha en mysig plats att återvända efter att ha utforskat. Och att ha nära till attraktioner gör det ännu bättre. Ja. Bekvämlighet är nyckeln när du reser. Så, föredrar du hotell eller semesteruthyrning när du reser? Jag brukar luta mig mot semesterbostäder för en homier känsla. Lektion 22. Prisvärt boende. Jag hittade en plats för $300 i månaden och verktyg ingår. Det låter som en otrolig affär. Hur hittade du det? Jag såg en annons på nätet och bestämde mig för att ringa före 6, som de föreslog. Smart drag. Det är alltid bra att agera snabbt när du hittar något överkomligt.
Definitivt. Jag blev förvånad över hur många alternativ som finns där ute. Det är trevligt att se att det fortfarande finns budgetvänliga alternativ. Rätt. Speciellt på dagens marknad, där priserna kan vara så höga. Planerar du att besöka platsen snart? Ja, jag vill kolla upp det och se om det uppfyller mina behov. Lektion 23. Olympiskt arv. Grundades inte den olympiska rörelsen för några decennier sedan? Ja, det var det. Det är dock inte klart om IOC följer sin grundares ursprungliga plan. Det är en intressant poäng. Visionen verkar ha utvecklats över tiden. Absolut. Fokus har skiftat på sätt som vissa kanske inte håller med om. Tror du att förändringarna har varit fördelaktiga för spelen? Det är svårt att säga. Vissa aspekter är säkert mer kommersialiserade nu. Sann. Det finns en balans som måste upprätthållas mellan sport och näringsliv. Exakt. Att bevara andan i spelen är avgörande för dess integritet. Det ska bli intressant att se hur rörelsen fortsätter att utvecklas i framtiden. Lektion 24. Bekvämlighetstips. Ja, jag har några bra tips för bekvämlighet. Det är ganska praktiskt. Det är fantastiskt att höra. Men varför behöver du några tips? Jag letar alltid efter sätt att göra dagliga uppgifter enklare och effektivare. Det är vettigt. Små justeringar kan spara mycket tid. Exakt. Jag tycker att planering framåt verkligen hjälper till att effektivisera min dag. Absolut. Har du specifika rutiner du följer? Det gör jag. Morgonen är avgörande, så jag förbereder allt kvällen innan. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det sätter en positiv ton för resten av dagen. Ja, och det ger mig mer tid för andra aktiviteter jag tycker om. Lektion 25. Idrottsutmaningar. Han hade många banor kastade iväg under säsongen. Det låter som att han stod inför en stor utmaning. Hur hanterade han det? Trots att han blev hånad av både fans och spelare behöll han lugnet. Det är imponerande. Att hålla fokus under press är ingen lätt bedrift. Absolut. Hans beslutsamhet lyste verkligen igenom den säsongen. Nådde han några anmärkningsvärda framgångar trots svårigheterna? Ja, han hade en anmärkningsvärd säsong och bevisade att hans kritiker hade fel. Det är inspirerande. Det visar motståndskraft inför motgångar. Exakt. Det är en påminnelse om att hårt arbete kan leda till framgång. Lektion 26. Förstå skillnader. Fördomar härrör ofta från omständigheterna kring vår födelse, eller hur? Ja, och ibland sitter våra olikheter så djupt att det skapar splittring. Det är olyckligt, särskilt när vi delar samma kontinent. Absolut. Det får dig att undra hur vi kan överbrygga dessa klyftor. Utbildning och öppen dialog är avgörande för att förstå varandra. Säkert. Empati spelar en stor roll för att bryta ner barriärer.
Har du märkt några initiativ som syftar till att främja inkludering? Ja, det finns fler program som fokuserar på att främja mångfald och acceptans. Det är uppmuntrande. Det är ett steg mot ett mer enat samhälle. Lektion 27. Inställningar för matbutiker. Jag ska ha det i åtanke. Har du någon favorit livsmedelsbutik? Ja, jag gillar verkligen att shoppa på den lokala ekologiska marknaden. Det låter trevligt. Vad gillar du mest med den? Jag uppskattar färskvarorna och mångfalden av lokala produkter. Det är alltid ett plus. Att stödja lokala bönder är också viktigt. Definitivt. Det känns bra att veta var min mat kommer ifrån. Har du testat några nya recept med ingredienserna du köper där? Ja. Jag har experimenterat med olika frukter och grönsaker. Det låter kul. Att laga mat med färska råvaror kan vara så givande. Lektion 28. Ekonomisk påverkan. Kommer lokalbefolkningen verkligen att dra nytta av nya jobb med hög arbetslöshet? Svaret verkar vara både ja och nej, beroende på olika faktorer. Det är intressant. Vilka faktorer påverkar detta resultat? Jo, de typer av jobb som skapas och deras tillgänglighet spelar en stor roll. Absolut. Om jobben inte passar lokalbefolkningen hjälper inte mycket. Exakt. Dessutom är träning och utbildning avgörande för långsiktiga fördelar. Så det handlar inte bara om att skapa jobb utan också att se till att de är hållbara. Ja, och se till att lokala samhällen är involverade i processen. Det låter som en balanserad strategi för ekonomisk utveckling. Lektion 29. Publiceringseffektivitet. Det är fascinerande hur långt tekniken har kommit i publicering. Ja, och det gör att vi kan publicera tidningar snabbare och billigare. Exakt. Det är fantastiskt att tänka på effektiviteten vi har nu. Veckans utskick och tiderna har båda anpassats till denna förändring. Absolut. Allt handlar om att hänga med i den snabba värld vi lever i. Har du märkt hur digitala plattformar har förändrat vårt sätt att läsa? Ja. E-läsare och onlineartiklar gör information så tillgänglig. Det är dock ett tveeggat svärd. Kvalitet kan ibland bli lidande. Sann. Att balansera hastighet och kvalitet är avgörande i förlagsbranschen. Lektion 30. Transporttid. Bussar kommer vanligtvis var 10:e till 15:e minut, beroende på rutten. Det är ganska bekvämt. Går de i tid hela dagen? Det beror på tiden på dygnet, men i allmänhet håller de ett bra schema. Det är betryggande. Jag hatar att vänta länge vid busshållplatsen. Jag också. Det är skönt att veta att du inte kommer att sitta och vänta i evigheter. Finns det några särskilda rutter som du tycker är mer tillförlitliga? Huvudvägarna tenderar att vara mer konsekventa, särskilt under rusningstid.
Bra att veta. Jag ska se till att hålla mig till dem när jag reser. Ja, att planera din resa kan göra stor skillnad. Lektion 31. Att lära sig nya färdigheter. Jag bestämde mig för att ge det ett försök och lära mig något nytt i år. Det är spännande. Går du lektioner eller lär du dig själv? Jag föredrar att ha lektioner eftersom jag tycker att det är mer strukturerat. Det är vettigt. Att ha en lärare kan hjälpa till att förtydliga saker snabbt. Exakt. Dessutom håller interaktionen med andra mig motiverad. Jag håller med. Ibland kan gruppaktiviteter göra lärandet roligare. Hur är det med dig? Hur föredrar du att lära dig? Jag lär mig vanligtvis på egen hand, med hjälp av onlineresurser och videor. Det är också ett bra tillvägagångssätt. Det möjliggör flexibilitet i ditt schema. Lektion 32. Gratis tjänster. Nej, du kommer inte att debiteras för ersättningen. Det är komplementärt. Det är fantastiskt att höra. Det är alltid trevligt när företag erbjuder gratistjänster. Absolut. Det visar att de bryr sig om kundnöjdhet. Ja, och det kan verkligen bygga lojalitet bland kunderna. Har du någonsin haft en dålig upplevelse när något behövde bytas ut? Tack och lov, nej. Men jag har hört historier där företag tar extra betalt. Det kan vara frustrerande. Det är uppfriskande när ett företag tar ansvar. Exakt. Det gör mig mer benägen att återvända till platser som behandlar kunder väl. Totalt. Bra service kan göra stor skillnad i vår upplevelse. Lektion 33. Uttoningsalternativ. Vi bör undersöka de tillgängliga lägenheterna i ditt önskade område. Ja, det låter som en plan. Ska vi boka direkt eller via en byrå? Att boka via en byrå kan ibland ge bättre alternativ. Det är sant. De har ofta tillgång till listor som inte är online. Exakt. Dessutom kan de hjälpa till med alla frågor eller funderingar. Tycker du dock att det är värt den extra kostnaden? Det kan det vara, särskilt om det sparar tid och krångel. Jag förstår din poäng. Att låta någon hantera detaljerna kan vara en lättnad. Definitivt. Låt oss väga våra alternativ innan vi fattar ett beslut. Lektion 34. Tom prompt. Jag tycker att vi ska brainstorma vad vi behöver för vårt projekt. Det är en bra idé. Vad tycker du är viktigast? Jag anser att vi bör börja med att beskriva våra huvudmål. Ja. Att ha tydliga mål kommer att styra våra ansträngningar. Och sedan kan vi bryta ner uppgifter för att göra det hanterbart. Exakt. Det är lättare att ta itu med mindre uppgifter än ett stort projekt. Ska vi tilldela deadlines för varje uppgift? Det låter rimligt. Det hjälper oss att hålla oss på rätt spår. Perfekt. Låt oss komma igång med vår plan. Lektion 35. Art Supply Adventure.
Jag är exalterad över den här utflykten i konstbutiken. Det kommer bli en rolig och produktiv dag. Jag också. Jag kan inte vänta med att se allt vi kan hitta. Har du ett specifikt projekt i åtanke för ditt nya material? Ja. Jag planerar att starta en målning som jag har tänkt på. Det låter underbart. Vilka färger tänker du använda? Jag dras till livfulla färger. De väcker verkligen konst till liv. Jag håller med. Ljusa färger kan ge så mycket energi till en bit. Exakt. Jag hoppas också att hitta några unika penslar i butiken. Det skulle vara jättebra. Olika verktyg kan verkligen förändra din teknik.